Sådär. Förra veckan så lämnade jag er med lite kvar på den här föreläsningen och sen en massa annat i flera andra filer. Vi skulle prata lite grann om arbetssättet. Och då finns det ett par olika perspektiv man kan ta på det här med hur man arbetar som ingenjör. Dels att man ser till att man har saker och ting i ordning och sånt där innan man börjar. Det jag kallar för krattamanegen. Se till att allting är färdigt så att man kan börja och göra det man faktiskt ska göra. Dels att vi har gjort en plan, kommer ihåg den här plan, do, check, act. Vi har gjort planen. Hur vet vi att den planen funkar? Hur vet vi att det här kommer med rimlig säkerhet föra oss fram mot det målet vi vill ha? Så vi behöver göra på något vis kunna testa planen och då gör vi modeller på olika vis. Vi kanske gör prototyper där vi egentligen tar en del av en modell och gör den lite mer konkret så att vi kan faktiskt mäta saker på det. Ni kanske har hört talas om prototyper som när man gör användargränssnitt, grafiska användargränssnitt på applikationer och sånt där. Så att man kan klicka sig fram men det finns ingenting bakom till exempel. Det kan också vara frågan om att man gör prototyper om man behöver till exempel mäta om en viss nätverkslina är tillräckligt kraftfull för att klara den lasten vi vill lägga på den. Så kan man göra små program som skickar en massa data fram och tillbaka för att mäta, funkar det på den här linan? Så prototyper kan vara allt ifrån saker som man gör bara för att testa lite grann eller saker som så småningom kanske till och med blir en del av produkten. Och det är inte alltid vi kan göra sådana vettiga prototyper utan vi kanske måste simulera saker och ting. Och då försöker vi egentligen så simulering kan man göra på många olika sätt men datavetarna kommer vilja tycka att man ska nästan till matematiskt modellera problemet på olika vis. Och sen exekvera den över tid. Vi pratar lite grann om detta. För det här är olika verktyg som man ändå har som ingenjör. En del gör man bara utan att tänka på det. Andra får man bestämma sig för att nu här skulle det passa om vi gör till exempel en prototyp. Och i vissa andra lägen kanske man funderar på, ja men här kanske jag vill göra en simulering istället för en prototyp eller någonting. Men det första steget, jag kallar det här för 5S. Det är en japansk filosofi. Ni hittar den på alla möjliga ställen. Och det är helt enkelt det att det är fem stycken saker som allihop börjar på S. Och hur de fick det att börja på S på japanska, det vet jag inte, men de lyckades. Som går ut på egentligen det att man börjar med, man tittar på planen och så börjar man plocka bort det som inte behövs, det tar vi bort. Saker som inte tillför någonting mot målet vi faktiskt är på väg mot. Det som är kvar ser vi till att vi organiserar så att vi har det lätt att arbeta med det som är kvar. Sen städar vi arbetsplatsen och ser till att vi tar bort allt gammalt skräp. Och sen så dokumenterar vi det vi gör och vi ser till att vi hela tiden regelbundet tillämpar de här standarderna och processerna. Som exempel, om vi ska ta det här. Det första jag gör när jag ska laga middag, det är att om jag nu ska laga middag efter ett recept. Steg ett. Läs igenom receptet. Finns det några genvägar jag kan ta här? Finns det saker som jag har inte någon lök hemma till exempel, kan jag hoppa över det? Det här och det här kan jag göra i en annan ordning därför att då går det snabbare att laga den här måltiden och sådär. Ibland så är det pedagogiskt beskrivet i kokböcker. Du ska stoppa in saker i en viss ordning och sen ska du stå och puttra och sen ska du stoppa in nästa. Men ibland så kan man stuva om saker och ting så att det går fortare att få middagen på bordet. Så sortera saker och ting. Det som är kvar, ja, ställ i ordning, det vill säga plocka fram det jag ska ha i receptet. Har jag alla ingredienserna hemma? Plocka fram dem i kylskåpet, ställ upp dem ungefär i den ordningen som du ska ner i grytan. Och shine, det här skulle jag egentligen gjort tidigare, eller det är väl egentligen det jag brukar börja med. Det är att diska undan och se till så att jag har rena arbetsytor. Stoppa undan om det är någonting som står i vägen, någon burk som är kvar sedan tidigare måltiden, bort med den. Diska tallrikarna så att det är rent, jag har en diskbänk jag kan stå och
stycka kött eller vad man ska göra på. Spisen är ren, allting är färdigt så att jag kan börja laga maten. Standardiserade gör jag väl kanske inte så jättemycket när jag lagar mat, men är det ett recept som jag tänker komma tillbaka till och jag ser att men här och här kunde jag göra den och den genvägen. Det gick alldeles utmärkt att byta ut äggvitan mot spad från kikärtor till exempel. Ja, men då kan jag göra notering på det i receptet så att nästa gång jag gör receptet ser jag att ja, men just där gjorde jag den förändringen. Och det funkade. Så att jag nästa gång kan lära mig av detta, kan se att det fanns ett snabbare sätt att göra produkter på, göra maten på. Sustain passar inte heller riktigt in i matlagning, men det är någonting vi ändå gör. Vi, om inte annat, ser till att vi har städar upp i kylskåpet så att saker och ting står i den ordningen vi är vana vid. Har några bestick hamnat fel i lådorna så ser vi till att de hamnar rätt. Kryddlådan gillar jag att ha någorlunda sorterad. Inte bokstavsordning tyvärr, men enligt vissa principer maträtter. Kryddor som jag ofta använder i samma maträtt, typ av maträtt, ligger på samma ställe. Och ibland hamnar de fel och då sorterar jag upp det så att det hamnar på rätt ställe. Och det är det här med standard och processer. Se till att de ständigt tillämpas så att jag inte går för långt ner så att jag måste börja leta någon helt annanstans efter just den kryddan jag är ute efter. Eller att ja, just den såssleven, den finns inte kvar längre för den har jag fått fötter och vandrat iväg och sådär. Utan den ska vara där den ska vara. Så det här är saker som vi egentligen, det gör vi alltid. Om ni tänker efter så gör ni detta. Utan att tänka på det. Det många av de här idéerna och ramverken man sätter namn på det och så vidare. Det handlar om att man ska göra det mer konsekvent. Så man inte missar någonting. Går jag ut i min snickarverkstad så använder jag ungefär samma saker där. Se till att jag har ett ställe. Där ska hammaren hänga. Här borta har jag mitt stämjärn. Och så vidare. Det är samma sak där. Att det är lättare att arbeta om allting är där det förväntas vara. Så det här är någonting som det är återigen det här, det bara ligger där, man gör det. Man tänker inte på det utan man ser till att det är färdigt att börja arbeta. Nästa steg, det här med att testa planen. Som jag sa, vi började med den här plan do, study adjust eller plan do, check act. Vilket man nu väljer att kalla den för. Men efter att vi har gjort planen så vill vi veta på något vis att planen funkar. Vi vill på något vis utvärdera planen. Vi vill utvärdera att om vi bygger vårt system på det här viset så kommer det funka. Och då handlar det om dels att vi bygger det på ett visst sätt med vissa resurser. Vi har vissa personer som ska vara inne vid vissa tidpunkter. De ska göra vissa saker i ett projekt. Vi ska se till att vi har testutrustning på plats vid en viss tidpunkt och sånt där. Men det handlar också om själva produkten. Vilka komponenter behöver jag för att bygga just den här produkten? Kan jag bygga de här komponenterna? Passar de ihop som jag tänkt mig? Får jag ut det beteendet som jag vill ha av systemet om jag kan plugga ihop komponenterna på det viset. Så det testar vi. Och det gör vi till exempel med en modell. Och en modell kan vara ganska mycket olika saker. Det kan vara egentligen allt ifrån att planen är egentligen en modell i sig. Det är en modell över vad vi ska göra. Så hur utvärderar vi en modell i det fallet eller en plan? Jo, vi försöker gå igenom den steg för steg. Vi tittar på den. Vi kanske gör en annan modell av samma plan för att se att det funkar. Så vi kan ha en ritning, till exempel en blåkopia som det hette förr. Det är ett sätt att utvärdera att det går att bygga någonting som vi har tänkt oss. Karta, vi kan ta oss fram dit vi ska på det viset. Och går vi in i programmering så kan vi göra diagram över vårt program. Till exempel vilka klasser behövs, hur samarbetar de? Flödesdiagram, vilka metoder anropar varandra och så vidare.
Ibland kanske det räcker att bara man gör en tabell och räknar ut vissa nyckelvärden i den här tabellen, så ser man att ja, men det här stämmer. Så nu kan vi fylla på med resten av värdena, och det gör vi sen när vi ska faktiskt utveckla saker och ting. Och så vidare och så vidare. Så modeller, en modell kan vara någonting väldigt, det kan vara väldigt olika saker. Men grundtanken är att vi har en idé och vi ska försöka utvärdera den här idén på något vis. Och beroende på vad det är för idé vi har, så kan vi använda olika verktyg för det. Men grundtanken ändå är att vi behöver inte bygga själva produkten. Vi behöver inte genomföra själva processen för att utvärdera om det här kommer funka. För det kommer bli väldigt dyrt och kostsamt och ta väldigt mycket tid. Utan vi gör någon sån här, försöker göra en tidig utvärdering på något vis. Och då gör vi det med hjälp av någon form av modell. Prototyp och simulering som står med här, det är också modeller. Så att de tar vi och pratar vidare om. Prototyputveckling. Det är egentligen, prototyp är att vi gör en del av produkten, antingen så att det ser ut som hela produkten men har ingenting bakom sig, eller att vi tar någon del av produkten vi ska bygga och så gör vi ett litet test på den. Och inom mjukvarubranschen i alla fall så har vi möjligheten att vi kan göra en prototyp som vi sen kastar. Vi bara gör den för att testa något litet koncept. Det här med nätverket till exempel. Då kanske vi skriver några filskript som testar nätverket för oss. Vi kommer aldrig någonsin använda dem i slutprodukten, utan vi behövde bara använda dem för att testa nätverket. I vissa andra lägen så gör vi en del av produkten. Men kanske inte med fullständig funktionalitet, men med avsikten att fylla på med funktionalitet efterhand som vi utvecklar vidare. Så att är det någon del av hur användaren ska interagera med ett system som vi är osäkra på? Vi kanske inte vet i vilken ordning ska saker och ting göras, vilken data behövs för att man ska kunna genomföra ett visst steg eller sådär. Då gör vi en liten prototyp på den delen. Titta på hur användarna använder sig av den delen av systemet. Titta på vad de letar efter för information och så vidare. Och sen så, då lär vi oss av det. Och så kan vi se till att justera det här. Lägga saker i en annan ordning så att det passar bättre. Se till att de har fler förutsättningar, mer data tillgängligt så att de ska kunna genomföra den här processen så enkelt som möjligt. Och då, inom datoribranschen så är det ju fullt möjligt för oss att det här är produkten som vi bygger på. Vi behöver inte kasta det här och sen göra om det igen. Utan i synnerhet när det gäller grafiska gränssnitt och sånt där, så har vi gjort en grafisk gränssnittsbyggare, så är det ju dumt att kasta det. Och då kan vi testa de här ställena där vi är lite osäkra på hur saker och ting kommer fungera. Och visa det för andra och få deras input också. Då får vi en möjlighet att få tidig återkoppling. Folk kan ge oss deras input, deras feedback på vad de tyckte funkade bra, vad de tyckte funkade mindre bra. Och så kan vi titta på det när de arbetar med det och se hur de egentligen gör. Och sen kan vi tidigt, det är återigen det här att en prototyp är en snabb och billig sak att utveckla relativt den fullständiga produkten. Så då kan vi tidigt se vad vi måste göra annorlunda. Och så kan vi ändra oss ganska tidigt. Alternativet skulle ju kanske kunna vara extremfallet. Jag har aldrig sett det här i praktiken, men extremfallet skulle vara att vi faktiskt sätter oss ner i en liten stuga någonstans i Alaska, utvecklar hela systemet, så kommer vi tillbaka 2 år senare och säger: nu har vi gjort systemet, och så visar vi det för användarna som tittar på det och konstaterar: nej, det här kan inte jag använda för att jag behöver ju den här informationen också, och det där ska ju vara i en annan ordning. Ja, men då så, då tar vi produkten och sen så låser vi in oss i stugan i 2 år till och gör om det. Det är naturligtvis opraktiskt. Så ju tidigare vi kan få den här feedbacken, ju tidigare kan vi vara rimligt säkra på att vi kommer bygga rätt produkt. Någonting till att säga om det här med grafiska gränssnitt. Det finns alltid en risk, och det här har egentligen mer med psykologi att göra än med produktutveckling, men som ingenjör så behöver man också hantera människor, tyvärr. Om man visar någonting som ser ut som ett färdigt datorprogram, välpolerat grafiskt gränssnitt och sånt där vidare, då händer 2 saker hos dem man visar för.
Det ena är att de tänker, oj, har du kommit så långt? Ja, då ska väl inte lilla jag komma här och föreslå förändringar, för det verkar ju vara jobbigt att komma med förändringar nu när ni har kommit så här långt. Den andra saken som händer är att, oj, har ni redan kommit så här långt? Varför ska jag då betala er för resten av de här 2 åren? Och då har ni en pedagogisk utmaning att förklara för den här chefen, vad det är för någonting, varför det här bara är ett gränssnitt och inte någonting bakom. Sättet att komma runt det, dels så kan man i många grafiska gränssnittsbyggare gå in i någon slags skissläge, där det istället för att använda sig av polerade knappar och allt vad det är för någonting man kan tänkas ha, så är de lite skissartade, så att det ska tydligt se ut som att det här är någonting som man har ritat på papper och sen bara fått in i datorn. För då blir det lite tydligare att ja, men det här är en skiss, det här är någonting som går att arbeta vidare med. Chefen luras inte att tro att ni har kommit så långt som ni har. Ni kan också göra hela det grafiska gränssnittet på papper, stora sådana här blädderblock, rita. Gärna rita upp dem efterhand, för att då blir det tydligt att om någon känner att ja, men det här funkar inte rätt, då går de fram och så sliter de till sig pennan av er och så börjar de rita. Och det är precis det ni vill. Det är ju därför ni gör prototypen, för att de ska slita till sig pennan och justera så att ni gör rätt produkt. Och sen simulering, den sista. Simulering är en slags prototyp. Det är inget mer med det. Det är någon del, någon idé av någon del av ett system, något slags samband mellan saker och ting som vi vill utvärdera på något vis. Ofta så är det någonting som vi vill försöka titta på, hur ett system förändras över tid. Kommer ni ihåg det här med att vi alltid har återkopplingscykler när vi bygger system? Det finns alltid någonting man påverkar omgivningen, och omgivningen i sin tur påverkar tillbaka till systemet. Och då behöver vi titta på hur förändras det här systemet över tid. Och då bygger man gärna simulering av det här. Fjärrvärmesystem hade vi en kollega som gjorde massor med simuleringar på som sitt forskningsarbete. Där är det i princip så att du har en massa hushåll som använder sig av värme som kommer utifrån i det här fjärrvärmesystemet, och sen har du ett antal producenter av värmet som trycks ut i systemet. Och hur spelar det? Då räknar man med att så småningom så kommer man komma till ett jämviktsläge där behovet av värme och produktionen av värme är ungefär samma. Och sen så kommer alla hem efter en lång dag på jobbet, slår på duschen, då ökar behovet där och då måste produktionen öka. Men det här är ingenting som är raka linjära samband, utan det här gör att det blir svängningar i systemet som kan ta ett bra tag för innan man hittar det här jämviktsläget igen. Så hur lång tid tar det från det att man märker att det finns ett behov tills dess att man faktiskt har tillfredsställt det behovet och tills alla är nöjda med de här nivåerna? Det är till exempel saker man kan titta på med en simulering. Man helt enkelt har ett system där man modellerar att här har vi någon användare av värmen, här har vi en producent av värme och sen så tittar vi på vad som händer. Och har man en användare och en producent, då är det lätt. Har man många producenter och väldigt många användare, då blir det ett ganska komplext system. Trafikstockningar är också ett sånt där exempel på när man kan titta på över tid. Har ni kört bil på Öland så har ni varit ute för detta sommartid, och det händer säkert på andra ställen också, att det blir en kö. Bilarna står stilla och sen så rullar man kanske någon mil senare. Så helt plötsligt, mitt ute i ingenstans, så upplöser sig kön. Ingen fattar varför. Det här fanns det ingen anledning till varför du skulle ha en kö som började. Men det är för att det har hänt någonting långt tillbaka. Det är tillräckligt många bilar för att det räcker att en bil bromsar lite grann, så måste nästa bil bromsa mer, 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 och sen till slut så står bilarna stilla. Långt här borta, utanför min ruta. Där börjar kön, medan det som hände var här borta. Någon såg en kanin i vägrenen och bromsade till lite hastigt för den. Och det kan ta upp till 24 timmar innan detta löser sig, en sån här grej.
Och det har man ganska stor nytta av att köra sådana simuleringar för. Vad händer om vi nu sätter ett övergångsställe mitt i Köpingsvik? Hur påverkar det trafikflödet? Vad händer om en traktor kör över Ölandsbron? Det kan vi testa. När vi har som mest belastning på Ölandsbron till exempel, vad är den optimala hastigheten att köra? Det visar sig vara 43 km i timmen, om ni undrar. För att få så många bilar över bron som möjligt. Och det är en simulering som är ett lätt sätt att göra det på. Och ett billigt sätt att göra det på. Och sen finns det en massa andra exempel. Det behöver inte alltid vara baserat på mänsklig användning. Som sagt, nätverk och sånt där, AI-system kan man också i viss mån simulera hur de påverkar saker och ting. Så att, det är inte alltid som det är människor som skapar svårigheterna i ett system, utan det kan vara systemen i sig. Ta system som samlar in data om Saab-Scania, eller inte Saab-Scania, lastbilstillverkaren. De samlar in data från alla motorer runt om i hela världen. Och då kan man vilja veta, har vi tillräcklig kapacitet för att ta hand om all den här datan? Så att vi kan faktiskt agera på den. Vi kan analysera vilka typer av motorer som går sönder först, vilka detaljer motorerna som behöver bytas och allting sånt där. Och då är det inte människor i sig som genererar den här datan, utan det är motorerna står själva och skickar data till en server någonstans i Trollhättan. Så det är inte alltid det människor som är inblandade i de här grejerna. Så det sagt om vårt arbetssätt. Vad är det då vi arbetar på? Jo, vi arbetar på system och vi arbetar på system av system. Varför gör det extra krångligt för oss? Så att vi trycker lite grann i den här kursen att det är inte bara mjukvara. Informations- och kommunikationsteknologi handlar inte bara om mjukvara, utan det är och inte bara enskilda applikationer, utan det är system av applikationer. Det är flera applikationer, flera beståndsdelar som tillsammans samarbetar för att lösa en större uppgift. Det kan vara mjukvara, men det kan också vara hårdvara. Och många gånger så ser man faktiskt också användaren som en del av systemet. Jag tar till exempel när ni går och köper en liter mjölk i affären. Så för att kunna köpa mjölken så måste ni både ha en kassa, ni måste ha en kassör eller kassörska som sitter där och läser streckkoden. Eller ja, nu för tiden kan man göra det själv, men då är det ni som är en del av systemet. Men annars så är det kassören, kassörskan som är med en del av systemet. Och ni måste ha någon sätt att betala pengar och så vidare. Alla de här delarna, varje del för sig, är ju unik och separerad. Man kan ha en kassörska utan att ha en butik kopplad till dem. Man kan betala för saker utan att behöva vara i butiken. Ni kan få tag i mjölk utan att gå in i butiken. Och så vidare. Så varje del av systemet är frånkopplat från varandra. Men för att lösa den totala delen, att ni vill faktiskt köpa mjölken i just den butiken, då behöver ni hela den här kedjan. Alla de här delsystemen behövs för att tillsammans lösa uppgiften. Systems engineering. Om vi tittar på engineering-biten då, så är det, om vi ska försöka sammanfatta det här, det är arbetet med att skapa och upprätthålla tjänster, system, apparater, maskiner, strukturer, processer och så vidare. Så långt är det ganska värdefritt och sen så slänger man på det här att man ska förbättra quality of life. Vad det nu innebär. Men det kommer vi till lite grann på när vi pratar om etik och sånt där senare. Vad har vi för ansvar som ingenjörer? Vi ska med andra ord som ingenjörer få saker och ting gjort effektivt effektivt. Effectively and efficiently är inte samma sak på engelska, men på svenska så blir de det. Systems engineering då.
och fokuserar på den andra delen av ledet, eller leden av ordet. Då har man ett speciellt system som man är intresserad av, System of Interest, som består av delar som kan i sin tur bestå av mindre delar. Tittar ni på en bil till exempel så består den av delar, och plockar ni ut en del, typ motorn, så kan ni skruva isär den till mindre delar, och de kan ni säkert i sin tur skruva isär i mindre delar också. Tills ni står där med en liten packning och undrar varför ni inte kan ta er till affären längre. System finns i en omgivning. Det är inte så att vi har system svävar runt i vakuum någonstans halvvägs till månen, utan det, och även det är en omgivning. Utan de finns, de ska användas i ett visst sammanhang. Är det ett hårdvarusystem så är det självklart att det står någonstans och brummar. Är det ett mjukvarusystem så finns, ska ni installera det på någon speciell maskin i en speciell miljö, och måste ta hänsyn till detta. Systemet har en yttre gräns. Och det är egentligen, ja, det vill man ha därför att man ska kunna studera det som ett system. Vi vill kunna säga att det här är en del av systemet, det där är det inte. Det här är någonting som är omgivningen som vi påverkar. Men detta är det som händer inuti systemet. Det är för att vi ska kunna analysera och tänka på systemet. Och innanför den här yttre gränsen så har vi en intern struktur. Vi har en arkitektur på systemet. Vilka komponenter sitter ihop? Hur sitter de ihop? När sitter de ihop? Och så vidare. Definitionsmässigt så säger vi att systemets funktionalitet, det är den påverkan som systemet har på sin omgivning. Det vill säga saker och ting som händer inuti systemet ser vi inte som en funktionalitet, utan det är först när det påverkar omgivningen. Vad det nu kan innebära. Bilen spottar ut massa koldioxid, ett datorprogram sparar ett XML-dokument och så vidare. Vi visar någonting på skärmen, vi blinkar med en lampa. Vad det nu är för någonting, det påverkar vi vår omgivning. Det är funktionaliteten. Och funktionaliteten har ett antal mätbara egenskaper, och systemet i sig har ett antal mätbara egenskaper. Så att då har vi ett antal attribut, säger vi, som vi kan mäta på systemet. Vi kan mäta till exempel hur varm motorn blir, vi kan mäta hur snabb en viss applikation gör en viss uppgift. Vi kan mäta hur lätt det är att underhålla ett system och så vidare. Så att alla de här sakerna är attribut som vi kan mäta. Vi kan lista alla de här sakerna, alla de här variablerna som vi kan mäta. Vi kan mäta dem, vi kan observera dem. Både nu och sen kan vi komma tillbaka om en stund och så kan vi mäta igen och så kan vi se om det finns förändringar på dem och sådär. Vi får ett värde som vi då sätter en variabel att just nu så rör sig en bil. Det vill säga någon hastighet, variabeln hastighet har ett värde 12 meter per sekund till exempel. Och när vi då har mätt allting så säger vi att summan av alla de här variablerna ger oss ett systems tillstånd. Och ibland så är det viktigt att säga, prata om systemets tillstånd som en helhet. Ibland så är det så att vi tittar på en delmängd på det. Men vi kan ändå prata om det som att ja, men när motorn är på och luftkonditioneringen är igång i bilen. Den blinkar vänster och radion är avstängd. Kan vi säga det? Ett tillstånd. Motorn har en viss temperatur, vi har en viss mängd bensin tillgängligt, vi har så mycket olja i motorn och så vidare. Det är också mätbara saker, och är det viktigt för oss så är det tillståndet som vi kan beskriva. Och sen har vi ett beteende på systemet. Det är egentligen beroende på funktionaliteten, men beteendet är vad systemet så att säga gör. Och då kan det vara dynamiskt. Eller emergent, vad det nu heter. Det heter ja, oförutsägbart kan man säga så länge. Och jag har en massa bilder där jag tänker prata mer om var och en av de här.
Systemets delar. Om vi börjar där så börjar jag med en kort historielektion. Kristoffer Polhem levde på 1600-tal, tidigt 1700-tal. Han blev rätt gammal. Och han byggde mekaniska klockor, mekaniska urverk, sån här konsturverk, de här med gubbar som kommer fram och slår på en klocka och sånt där en gång i timmen och sånt där. Såna grejer roade han sig med. Men också mer moderna saker som maskinerier för att vända på en stek som rostas över en öppen eld och sådär. Han gjorde gruvor, mekaniserade gruvor och sånt där vidare. Men en av de grejerna som han faktiskt, hans stora bidrag egentligen, det var det att han brann för undervisning. Och han brann för att försöka lära andra att bli bra mekaniker. Så vad han skapade var vad man kallar för ett mekaniskt alfabet. Där han tittar på, det finns enkla grundprinciper inom mekaniken. Om jag ska föra över kraft från ett håll, till exempel det snurrar här borta och jag vill ha en rörelse fram och tillbaka här borta. Hur kan jag göra för att föra över den kraften så? Ja, nu kan inte jag peka och göra två saker med två fingrar samtidigt, men ni fattar. Vill jag ha någonting som går snabbare, vill jag ha någonting som går långsammare, så kan jag göra det med olika kugghjul och sånt där vidare. Vart och en av de här små enkla principerna, det kallar han för en bokstav i sitt alfabet. Jag tror han kom upp till drygt 80 olika bokstäver i sitt alfabet. Såna här enkla mekaniska principer, hävstångar och sånt där finns med också. De här små enkla principerna sätter man ihop till ord som man beskriver. Små maskiner som löser någon liten deluppgift. Och de här orden sätter man ihop till meningar och kanske så småningom till stycken. Och på det viset så tar man de här enkla beståndsdelarna och bygger ihop till små delsystem som man sätter ihop till större delsystem, och så småningom så sätter man ihop de här större delsystemen till någonting som är stort och fungerande för helheten. Den här gruvgrejen jag nämnde till exempel, han gjorde en skiss för Falu koppargruva som aldrig någonsin blev realiserad i praktiken i Sverige. De gjorde det i Tyskland senare. Där i princip han såg hela gruvan som en enda stor mekanisk klocka. Så det enda han i slutändan hade behövt människor till, det var att fylla vagnarna i botten på gruvan. Det kunde han inte riktigt reda ut. Sätta i skiffen och lägga i vagnen. Allting annat. Transportera vagnarna till där de skulle upp. Ett hisssystem för att få upp det till ytan. Få iväg det på och krossa malmen och allt möjligt sånt. Allt det där gjordes som en enda stor mekanisk klocka i hans fantastiska modell. Det är just det här. Små, enkla mekaniska principer som man sätter ihop till större och större och större maskiner av det. Större och större system. Systemets omgivning, yttre gräns, som jag sa, där vi behöver veta vad som är någonting som vi faktiskt tittar på, som vi behöver hantera i vårt system och vad som ligger utanför, som vi kan se att det här är någon annans jobb. Vi behöver också se då att utifrån så påverkas vi av systemet. Bilen startar inte när det är kallt ute till exempel. Så vi behöver veta vad vi beror på där. Vi behöver veta och kunna definiera och prata om vad är det som vårt system kan göra. Vilka attribut har det? Vilken funktionalitet har det? Och så där vidare. Men också därmed, vad kan det inte göra? Så därför så är det viktigt att vi sätter ner foten och bestämmer oss för att här går gränsen mellan det vi ska göra och det som är någon annans jobb. Funktionaliteten, det är som sagt påverkan på omgivningen. Och återigen, tittar vi på fysiska föremål, saker som finns i verkligheten, så är det lätt kan man säga. Vi vet, vi har en viss erfarenhet av att titta oss omkring och se saker och ting, ett par miljoner års erfarenhet. Så när vi pratar om en grävmaskins fysiska eller påverkan på omgivningen, så är den rätt tydlig. Den sätter ner en skopa i marken och flyttar jord. Men det finns också annan påverkan som kanske inte är avsiktlig på det viset.
den värmer upp omgivningen lite grann. Det gör det omöjligt att stå precis bakom därför att då får man koldioxidförgiftning och så vidare. Så att den påverkar även oavsiktligt. Den gör stora fula spår i marken när den kör fram, till exempel. Det är också en påverkan på omgivningen, men det är inte en avsiktlig funktionalitet. Den avsiktliga funktionaliteten är att vi vill flytta jord med grävmaskinen. Datorprogram är inte lika lätt alltid. Omgivningen för Excel, vad är den till exempel? Ja, det är ju alla andra program som man kör samtidigt som påverkar i viss mån. Har jag någon makroeditor utanför så påverkar den uppenbart. Men bara det faktum att ditt mailprogram som ligger och kör någonstans i bakgrunden blir upptaget med att ladda hem något gigantiskt mail till exempel gör att ditt Excel går långsammare. Och sen kan det ibland vara en blandning mellan fysiska och virtuella, om ni vill, omgivningar. Grävmaskiner, moderna grävmaskiner till exempel, då programmerar man in att du får röra dig fram och tillbaka här, men du får inte sticka ut där för där kommer det tåg. Här borta har vi en elledning så att du får inte bli högre än det. Och du får inte gräva djupare än si och så för att där finns det en vattenledning och så där vidare. Så att där sätter man upp sådana gränser. Så att du i princip kan, och nu skulle min granne bli jättesur på mig, men du kan i princip sätta en apa till att styra en grävmaskin. Den kan inte skada någonting om du sätter upp de här gränserna ordentligt. Timmerskördare, de är ofta uppkopplade idag, så när de fäller ett träd så mäter den tjockleken och kollar upp ibland till och med mot sågverket. Vad kan du göra av en stock i den här tjockleken och hur lång vill du ha den då? Och sen kapar den där den får bäst pris för stock i den dimensionen. Så därför om ni tittar på en hög med timmer i skogen så ser ni ofta att alla är inte lika långa. Därför att timmerskördaren var uppkopplad och visste att ja, men den här tjockleken av stock då ska jag göra den lite kortare därför att då blir det den typen av produkter. Här var en jättefin pinne med utan kvistar och sånt där. Då kan vi göra den längre och få bra stockar och få mer betalt ur och så vidare. Då påverkas ju de av omgivningen. Sågverket påverkar vad timmerskördaren gör. Så funktionalitet på timmerskördaren är påverkad av vad sågverket säger till det. Och samma sak som när timmerskördaren väl har lagt stocken där. Då lägger den beställare till att ja, nu ligger den stock här. Kom och hämta den. Och sen ska den dras ut i skogen och läggas på en hög och sen så ska det, när den högen är tillräckligt stor så läggs den beställning till ett annat system. Att nu behöver vi en lastbil här som kan hämta det här och köra till sågverket. Så alla de här grejerna, varje system har en möjlighet att påverka andra system här. Vi har en intern struktur som jag sa. Vi kan kalla det för en arkitektur. Det är inte den här detaljkonstruktionen, hur exakt sitter kugghjulen ihop, utan det är snarare vilka delsystem har vi, hur samarbetar de. Det här ger olika egenskaper för oss. Beroende på hur jag bygger detta så kan vi få olika egenskaper av det här. Bygga till exempel ett museum, då vill jag ett museum och ett bostadshus är ju konceptuellt sett samma sak. Det är fyra väggar och ett tak. Men vi har helt andra förväntningar på hur det ska se ut inuti. Går vi in i ett museum så vill vi att det ska vara ljust och det ska vara luftigt och det ska finnas möjlighet att ställa ut sakerna naturligtvis. Man ska kunna sitta ner och betrakta de här sakerna och man ska kunna tömma hela byggnaden på 5 minuter. Är det ett bostadshus så vill vi kanske inte ha det lika ljust och luftigt. Man vill ha möjlighet att kunna krypa upp i en soffa någonstans med en läslampa och en bok. Man behöver ha 2 dörrar in och ut ifrån köket så att barn kan springa runt. Annars är det inte hemtrevligt. Så jag har helt andra förväntningar på ett bostadshus. Och då måste vi tänka på annorlunda på arkitekturen. Hur sätter vi ihop rummen? Hur stora gör vi rummen? Vilka material använder vi i väggar och så vidare? Så att vi får ut de här annorlunda egenskaperna som vi behöver eller som vi vill ha. Och då är det inte, när vi väl har bestämt oss för att här ska vi ha en gipsskiva.
Då skriver vi fast den likadant oavsett om det är ett bostadshus eller om det är ett museum. Utan beslutet är, ska vi ha en gipsskiva här eller ska det vara en betongplatta? Har vi väl gjort en arkitektur bra en gång som löser ett återkommande problem så kan vi strukturera upp detta. Kommer ni ihåg det här 5S? Vi kan beskriva vad vi gjorde så att vi kan återskapa den här framgången senare. Vi gör det genom arkitekturmönster. Patterns. Då finns det architectural patterns, arkitekturmönster. Det finns också designmönster som är lite grann på lägre nivå, mer detaljerat senare. Det kommer ni stöta på i er utbildning, om än inte kanske i denna kursen. Vi kan också titta på ett system ur olika perspektiv. Har ni spelat SimCity någonting? Så vet ni att då kan man titta på sin stad från olika perspektiv. Man kan titta på den från gatuvy, man kan gå ner ett steg och titta på det från tunnelbanan här framme finns. Man kan titta på vattenledningarna, hur de är dragna. Man kan titta på elsystemen. Och alla de här olika perspektiv, olika arkitekturer för egentligen samma system, samma stad. Och på samma sätt så kan vi titta på att vi har en viss mjukvaruarkitektur, vi har vissa mjukvarukomponenter, hur hänger de samman? Vi kan titta på det ur vilket dataflöde har vi i vår applikation, då får vi en helt annan bild kanske. Och vi kan titta på hur vi tar de här mjukvarukomponenterna och stoppar in i enskilda hårdvaruenheter. Och då har vi ytterligare en vy. Och det är naturligtvis ett samspel mellan de här som gör att vi får ett fullt och färdigt system. Vad ska vi säga? Attribut. Ja, det är de här observerbara egenskaper på ett system eller omgivningen. Och nu är det ju så att vare sig vi mäter ett attribut eller inte så finns det ju. Även om inte jag är intresserad av oljenivån i bilen så har den en viss oljenivå. Det är det första att vara medveten om. Att det är bara... Det är inte, vi kommer inte lista alla attribut på ett system därför att det är inte relevant för oss, utan det är väldigt mycket som finns där men vi bryr oss inte. Sen har vi en variabel som är på något vis en benämning av attributet, egentligen ett namn. Vi har en viss ström, en strömförbrukning. Vi har våra dimensioner, bredd, höjd, djup och så vidare. Vi har temperatur på processorn, till exempel på datorn här framför mig. Vi har en hastighet, både kanske i termer av hur många operationer den löser per sekund om vi vill prata om den typen av hastighet, men också bilen, hur många kilometer i timmen den kör och så där vidare. De här är väldigt tydliga, det är saker på, som finns på det körande systemet kan man säga. Men det finns ju också egenskaper och attribut på systemet i sig. Hur lätt är det att underhålla det? Om jag ska byta oljefilter på bilen. Hur lätt är det att komma åt då? Till exempel. Hur svårt är det för mig att implementera någon ny funktionalitet i mitt datorprogram? Hur lätt är det att skicka iväg det så att någon underhållsavdelning i Indien eller Mellanöstern någonstans kan sitta och sköta underhållet åt mig? Hur lätt är det att skriva en manual så att folk begriper hur man ska använda systemet? Så det finns attribut och egenskaper som är på det körande systemet och sen finns det attribut och egenskaper som är på systemet i sig. Om vi då mäter ett attribut. Det handlar ju då om att då sätter vi ett värde på en variabel. Vi mäter temperaturen på motorn till exempel. Vi mäter temperaturen på den här processorn. Och det är ju trevligt när vi verkligen har, återigen, vi har en produkt på något vis. Vi har en applikation eller vi har en fysisk system. Då kan vi göra de här mätningarna. Men om vi tar större system, öppna system. Hur mäter vi någonting till exempel på någon liten grupp med vänner som träffas en gång i veckan på Facebook? Hur kan vi mäta någonting där? Välbefinnande, glädje och så där vidare. Kan vi mäta någonting sånt där? Det finns vissa länder, jag tror Singapore har som ett nationellt mål, lycka.
Och hur mäter de det? Hur mäter de lyckan över folket i landet? Och då ser man det som att landet är ett socialt system. Allting fungerar ihop. Hur kan vi maximera lyckan i det här landet? Det finns saker att mäta egentligen i alla system, men man får klura lite grann i vissa typer av system. Och bara för att man har definierat vissa saker så är det inte alltid säkert att det är möjligt eller ens relevant att mäta det. Jag jobbade ihop med ett företag i Göteborgstrakten en gång som utöver alla andra attribut de hade på sina produkter, att det var ett realtidssystem, så de hade alla de här kraven att saker och ting skulle faktiskt räknas ut i tid innan 35 ton smält stål kör rätt in i en vägg eller något sånt där. Så hade alla de egenskaperna, då hade det skulle vara lätt att underhålla och så vidare och sånt också. Men de hade också attributet att det ska vara roligt att arbeta med det här systemet. Och det hade de inte någon avsikt att mäta någon gång, men det fanns där som någon slags underliggande att ja, men utöver allt det här, vi jobbar och det är bra det här, vi lyfter lön för det, men vi ska ha roligt på jobbet också. Och det undersökte snarare hela verksamheten. Ska vi se. Vi kan mäta då attribut på systemet i sig, hur fort den löser en viss uppgift och så vidare till exempel. Vi kan också mäta hur den påverkar systemet omkring sig. Hur mycket diskutrymme behöver den till exempel, hur mycket nätverksresurser behövs för att systemet ska köra och så vidare. Hur mycket bensin drar bilen och sånt där vidare. Hur mycket slitage gör bilen på vägen utanför? Så det är påverkan som systemet har på omgivningen. Och när vi väl har mätt det så kan vi fundera på vad är egentligen vettigt av det här? Vad är bra? Vad är ett bra värde? Vad är det som definieras som kvalitet? Och det är en lång filosofisk diskussion som jag inte tänker gå in på här, utan jag tänker att ni har lite tid på er. Den här första boken, Zen och konsten att sköta en motorcykel, den är gammal vid det här laget, men ni har tid på er att skaffa den på något vis, så har ni lite att läsa över julhelgen. För det är en fantastiskt bra diskussion på just det här, vad är kvalitet? Och vad är bra egentligen? Vad är ett bra värde på något av de här uppmätta värdena? Se hur mycket har jag nu? Jag tänker att vi får ta där. Vi tar pausen nu. Så fortsätter vi kvart över. Och med det sagt så pausar jag inspelningen. Tillstånd. Just det, vi sa att varje system har ett tillstånd, eller egentligen vid varje given tidpunkt har ett system ett visst tillstånd. Ett perspektiv är det som jag sa innan, att om vi tar alla attribut vi har på ett system och sen så sätter vi ihop dem, då har vi en beskrivning av tillståndet just nu. Som jag sa, motorn är på, luftkonditioneringen är igång och så vidare och så vidare. Det är ju vackert och fullständigt och korrekt och fullständigt oanvändbart om vi faktiskt ska använda det här till någonting vettigt. Så vi behöver på något vis begränsa ner det här. Vilket tillstånd är det som vi faktiskt tycker är relevant att titta på? Tar vi extremen på ett andra hållet så kan vi ta den här norrmannen som ska kolla om blinkersen på bilen funkar. Då har man verkligen bara glömt bort allting annat, utan man bara tittar på en liten detalj. Och sen har man dessutom misstolkat vad det faktiskt är som händer. Men vad som är något rikare, och det här är inte en bild, ja, den är någorlunda generisk i för sig, men det är inte en bild som gäller för alla system, utan varje system har sin samling med tillstånd. Just detta systemet har någon slags, man börjar här borta och sen så har den en slags standby-läge tills man trycker på någon knapp och så är den, värmer den upp sig och startar upp alla system och så där vidare. Och när allting är färdigt så är vi i någon slags körande tillstånd. Då kör systemet. Och inuti det här körandet läget så har vi dels ett normalläge och dels ett läge där systemet är överbelastat.
kommer att bete sig i systemet lite annorlunda. Om någonting går fel så hamnar det i någon slags felläge tills dess att man löser det. Om man stänger av maskinen så stänger den ner sig lite fint och sen går den tillbaka till standby-läget. Som sagt, det här är inte något generellt för alla system, utan grundtanken är bara det att vi kan modellera ett system som en serie tillstånd. Där från varje tillstånd så kan vissa händelser eller vissa aktiviteter göra att vi hamnar i ett annat tillstånd på något vis. Och vad som också är viktigt är att i ett visst tillstånd så är det vissa saker som är okej att göra, ett visst beteende. Systemet har ett visst beteende i standby-läge. Det har ett helt annat beteende när man har överbelastat systemet. Vi kan inte ta oss direkt från standby till överbelastat utan att först gå via de här uppstartsläget och sen ett normalläge och sen kommer vi till en överbelastningsläge. Så att vi kan se genom att bygga upp en sån här tillståndsmaskin både vilka tillstånd jag kan hamna i givet vilket tillstånd jag befinner mig i just nu, men också vad kan jag göra i det här tillståndet, hur beter sig systemet när det är i just detta tillståndet. Och då bestämmer vi funktionaliteten både på hur det påverkar omgivningen, bilen står och brummar och värmer upp omgivningen och så där vidare, förflyttar oss in och så vidare. Men det är också sitt eget tillstånd, att den kan påverka sitt eget tillstånd till att hamna i ett nytt läge. När vi har klarsignal från alla delsystem i systemet, vi värmer på dem, vi startar upp dem i lugn och ro. Och när vi har klartecken från alla, det vill säga att alla systemen påverkar tillbaka och säger att vi är färdiga, då hamnar vi i ett nytt tillstånd och då kan vi bete oss på ett visst sätt. Processer. Man kan det också egentligen bara, det är ett annat sätt att se på det. Vi ser att vi har de här tillstånden och i varje tillstånd så har vi ett antal processer vi kan genomföra. Vi kan alltså genomföra en serie, en sekvens med handlingar som på något vis påverkar omgivningen eller systemet själv. Och det kan man väl beskriva som en process. Speciellt i en mjukvara så är det ju självklart att det är det vi bygger upp systemet med. Vi bygger upp ett antal processer som vi löser uppgiften med. Vi kan ha tillstånd inuti de här processerna också. I allra minst så har vi väl två stycken tillstånd, att vi gör ingenting och vi genomför processen. Så idle och executing finns åtminstone. Och ska vi förstå systemet så behöver vi också förstå hur fungerar de här processerna. När jag väl trycker på startknappen, vad händer då? Vilken process startar jag när jag trycker på powerknappen? Jo, jag startar processen att säga till alla delsystemen att värma på sig så att de är redo att börja jobba. Och då kan vi göra en liten konceptuell karta över alla processer egentligen. Vi har en process som ska genomföras och vi har ett antal villkor som ska gälla innan den här processen startar. Systemet ska vara avstängt och jag ska ha tryckt på startknappen. Då kan vi gå in i starta upp processen. Och när vi är färdiga så kan vi se att vad ska gälla då? Jo, då ska alla delsystemen vara uppe och igång och färdiga att arbeta. Och under tiden processen pågår så kan vi mäta på den. Vi kan mäta hur lång tid den tar, vi kan mäta hur mycket energi den använder sig av, mycket minne, processorkraft, lagringskapacitet och så vidare och så vidare. Allt det här kan vi mäta under tiden processen körs. Och vi kan naturligtvis mäta allt detta innan också. Vi kan mäta vilken energikonsumtion har vi här innan vi börjar, vilken energikonsumtion har vi under processen och vilken energikonsumtion har vi efter. Och det skulle vi kunna använda för att till exempel förbättra systemet på något vis. Beteendet. Antingen så är det dynamiskt.
Vi har en serie tillstånd och de varierar över tid. Genom att titta på de enskilda delarna i systemet och genom att titta på systemets tillstånd, kanske bygga en sån här tillståndsmaskin, så kan vi på något vis förutspå och förutse hur kommer systemet bete sig. Givet att jag är i ett visst tillstånd i systemet, givet att jag har gjort vissa saker innan, givet att omgivningen ser ut på ett visst sätt, så kan jag förvänta mig att systemet beter sig på ett visst sätt. Och då kan jag börja simulera det här också med till exempel händelseflödessimuleringar, om man ska prata svenska. Och det tänker jag inte gå djupare in på vad det är för någonting, men det är ett exempel på hur vi kan modellera sådana här saker, dynamiska beteenden. Och köra dem. De här fjärrvärmeverken jag pratade om, det är typiskt ett bra tillfälle att använda event flow-simuleringar. Det kan också vara ett beteende som vi inte riktigt förutsåg från början. Det är inte någonting som vi har designat in, utan det dök upp. Det framväxte, eller växte fram när vi körde systemet. Det var ingenting vi hade kunnat direkt ana genom att bara titta på de enskilda delarna. En del av det här visar sig vara en önskad funktionalitet, saker som, ja, men det var inte så dumt. Det kan vi ju leva med. Och andra saker kanske inte är lika önskvärda. Till exempel att min dator blir överhettad. Det är en oönskad beteende. Mens att allt det annat som en del annat som händer i datorn, det kan ju till och med vara önskat. Vissa buggar i Canvas gör att jag kan komma åt saker och ting snabbare, till exempel. Om jag känner till de buggarna så kan jag utnyttja dem för att få den informationen jag behöver, lösa mina uppgifter snabbare. Canvas kanske inte skulle tycka att det är önskad funktionalitet, men för min del så är det en önskad grej. De här framväxande beteendena är typiskt saker som just då, det går inte riktigt att bara titta på systemet och se att det här kommer hända, utan man behöver ha systemet i drift för att kunna se all den här funktionaliteten. Om man behöver kunna, och ska vi kunna begripa vad var det som hände där, då behöver vi kunna observera och förstå helheten på det hela. Exempel. I spelet Skyrim, jag vet inte om ni har hört talas om det här, att om ni ser en räv och följer efter den, så leder den ofta er till skatter. Och då kan man ju diskutera, varför gör den det? Och det visar sig att det här var ingenting som man direkt konstruerade, att rävar är speciellt glada i skatter och sånt där vidare, utan man modellerade räven som att den hade egentligen bara ett beteende. Den ska hålla sig så långt borta ifrån andra spelare som möjligt. Det var dess huvuduppgiften, springa runt sådär och sen ser en spelare så ska den ta sig därifrån så fort som möjligt. Och den ska ta sig 100 enheter bort. Och det var där som problemet blev, att 100 enheter, eller problemet, möjligheten, 100 enheter var inte 100 meter bort eller något sånt där, utan 100 trianglar eller komponenter på kartan bort. Och då är det så att som kartan är uppbyggd så är det där det finns någonting intressant, en by eller en skatt eller någonting, så finns det jättemånga trianglar. Och är det någonting ganska ointressant, en skog eller en åker eller någonting, så är de här trianglarna ganska stora, så det finns få trianglar. Så när du då ser en räv och den ska försöka ta sig så långt bort från dig som möjligt, så fort som möjligt, så tittar den sig omkring och ser att där borta finns det jättemånga trianglar, dit springer jag för att då kan jag snabbt lägga 100 trianglar mellan mig och den här spelaren. Så då kommer den springa rakt mot skatten. Och du följer efter och hittar skatten. Och det här var ett typiskt beteende som de inte riktigt hade designat in från början, utan det dök upp. Men frågan är då, när vi nu vet det här, vi ser att räven springer och leder folk ofta till skatter. Då kan vi ju backa. Då kan vi ju titta på, ja men det här hade vi ju kunnat förutsäga. Det här hade vi ju kunnat reda ut redan när vi konstruerade systemet. Så där kan vi ju, det är alltid den här diskussionen sen. Är det här egentligen ett dynamiskt beteende? Vi kan beskriva det. Eller är det ett framväxande beteende? Någonting som inte går att beskriva ens i efterhand riktigt varför detta hände.
Jag skulle kalla den här räven som ett framväxande beteende. Det var inte någonting som man planerade för, utan det hände. Sen att man i efterhand kan analysera och begripa varför det hände, det är en annan fråga. Det är självklart så. Allting vi gör som vetenskapsmänniskor är ju också det att vi tittar på någonting som vi ser i verkligheten. Ett framvuxet beteende, och så försöker vi beskriva det så att någon gång så förstår vi vad det är som händer. Vi förstår varför vissa virus sprids fortare än andra, till exempel. Vi förstår varför elefanten har en lång snabel. Vi förstår varför planeterna cirklar runt solen och så vidare. Allt det här gör ju inte att detta beteendet helt plötsligt byter till någonting som var planerat, utan det är fortfarande någonting som, ja, det hände. Det växte fram. Vi hade inte kunnat förutse att det skulle ske på detta viset. Vi hade inte kunnat förutse att virus skulle spridas på detta viset. Men det hände. Och på samma sätt när vi bygger system. Så vissa saker händer. Vi tänkte inte på det när vi gjorde det. Men när det väl har hänt så kan vi försöka förstå varför det hände och beskriva det. I det här fallet så är ju den här räven, den är ju varken egentligen en feature eller en bug. Det var inte en bug. Den gjorde exakt vad den skulle, och det är inte så att den tar sönder någonting genom att den beter sig på det viset. Så den blev kanske en feature. Det blev en egenskap som blev lite extra rolig, att när du ser en räv så ska du följa efter den, och då leder den dig till skatter. Och numera så är det så att när man bygger nya spel så blinkar man lite grann åt den här idén, och så att numera programmerar man in det tydliga att rävar ska dra dig till skatter. Då helt plötsligt så blir det definitivt en planerad feature. Någonting som det här är tänkt att det ska fungera på det viset, men det var det inte från början. Andra exempel på framväxande beteende. Vi har haft lite, man har försökt med AI-system. AI-system är i sig själva svåra att beskriva varför de kommer till de slutsatserna som de gör. Det går att göra, men det blir ganska komplext och ganska så avancerad matematik ganska fort. Så därför så försöker man inte ens ofta, utan man har ett problem, man tränar ett AI-system på det problemet, och så drar den vissa slutsatser utifrån det, och så händer någonting. Men man kan inte förklara varför just det hände. Så AI-system har nästan per definition framväxande beteende. Det är lite grann så de är tänkta att de ska fungera. Tränar vi dem på sociala medier så riskerar de bli väldigt rasistiska. Det var några exempel för några år sedan när man testade det här. Och det är även idag så har man lite grann, när man tränar de här AI-systemen för att leta efter till exempel ansiktsigenkänning och sånt där, fungerar bättre på medelålders vita män än på färgade människor till exempel, och kvinnor. Helt enkelt därför att datasättet som man tränar dem med har fler bilder på medelålders vita män. Så att AI-systemen, de har framväxande beteende som inte alltid blir önskvärda. Och där kan man inte riktigt skylla ens på AI-systemen, utan där får man skylla på de träningsdata som man ger dem. Värmeväxlingssystemen som jag pratade om tidigare, de behöver ett par dagar på sig för att stabilisera sig. Det är ett dynamiskt beteende. Det är inte självklart ett framväxande beteende att det stabiliserar sig på det viset, utan man går, just eftersom vi kan simulera det, vi kan modellera vad är det som händer, vi kan beskriva det i slutändan rent matematiskt som en funktion av tid. Så är det väl kanske snarare dynamiskt än emergent. Jag är inte säker på att det är någon vinst av att man ska klassificera att det här är ett dynamiskt beteende, det där är ett framväxande. Så det har man ingen glädje av egentligen, men man ska känna igen att det finns beteenden som vi redan från början har planerat för, som vi kan beskriva, och det finns beteenden som dyker upp. Nästa exempel, det här med att jag har morötter i fickan när jag ska hämta hästarna. Det är trevligt. Resultatet av det här är ett par olika saker. Det ena är att de kommer springandes när de hör att jag är på väg till hagen. Och det är trevligt. Det andra är att de har lärt sig att öppna dragkedjor. Och det är i allra högsta grad ett framväxande beteende.
Och det sista exemplet känner ni säkert igen. Man har konstruerat någonting vackert, en fin rundel man ska gå runt och titta i parken och så vidare. Tills den första cykeln kommer och kör rätt igenom rundellen. Och då har vi ett framväxande beteende att det blir en stig rätt igenom istället. Så att systems engineering. Vi tittar på systemets funktionalitet. Och vi tittar på att beteendet är summan av de funktioner som vi har på systemet. Vi kan påverka systemet avsiktligt. Vi kan också vara oavsiktligt att vi har vibrationer och sånt där vidare och sånt. Omgivningens påverkan påverkar också systemet. Det kan antingen vara avsiktligt att jag trycker på en knapp. Då har omgivningen, det vill säga jag, påverkar systemet genom att trycka på knappen. Men det kan också vara oavsiktligt att fukt och kyla och värme och sånt där påverkar systemet. Det vi försöker som goda ingenjörer göra är att ta medvetna beslut. Vi försöker förstå systemet och gränserna och omgivningen. Försöker förstå vad är det som är relevant för just detta systemet. För hur vi ska bygga det här systemet. Och sen så ser vi till att den förståelsen påverkar så att vi konstruerar systemet och vi använder det och underhåller på ett sådant sätt så att vi tar hänsyn till det här. Vi försöker inte ha en öppen elektrisk krets i ett system som ska stå ute i regnet till exempel, utan då försöker vi packa in den i någon gummilåda eller någonting sånt där. Vi dyker inte med vår telefon utan vi lämnar den upp och sen har vi med en dykdator istället som tål lite högre tryck och sådär. Medvetna beslut. Och engineering, biten av det hela då. Ja, det är att vi hanterar system. Vi ser det vi bygger som ett system, men även också system av system. Vi är metodiska, men vi ser också att det finns en helhet och det finns delar i systemen. Vi försöker hitta mönster på det här. Vi försöker bara undvika att använda våra fördomar för att se de här mönstren. Och därmed lite kort om system av system. Egentligen inte så mycket att säga om detta. Det är egentligen det jag har sagt det mesta redan, att vi bygger sällan system från grunden uppåt som ett enda gigantiskt system, utan vi ser att vi har flera delsystem som samarbetar på något vis för att lösa en uppgift. De är oberoende av varandra eller så kan, och de samarbetar, interopererar på något vis. Varje enskilt system räcker inte för att lösa den totala uppgiften, utan vi måste ha dem allihopa för att vi ska kunna nå det målet vi är ute efter. Och det är inte självklart att vi har rådighet över alla delsystem heller. Vi kanske köper dem. De kanske utvecklas av någon annan del av företaget. Och när de väl kör så kanske de har ju naturligtvis, om jag byggt dem själv så har jag en viss kontroll över dem. Men de kan ha egna mål och att jag samarbetar med dem gör jag bara via de här små gränssnitten. Till exempel att om jag ska bygga en betalningsapplikation så måste den interagera med banken. Banken har ju naturligtvis ett självstyre och ett egna mål och allt möjligt sånt där jämfört med mitt system. Men vi har en liten gränssnitt där vi kan prata med varandra. Ja, system av system. När man inte riktigt har sett de här grejerna eller inte riktigt förstått hur de samarbetar fullt ut. Den börjar bli gammal nu, men det pratades väldigt mycket om detta för 25 år sedan. Ariane 5, det var en rymdraket som kraschade och brann upp ganska snart efter start. Under många, många, många år när man åkte på konferenser så använde alla den. Ja, det hade inte hänt om de hade haft bättre kravhantering. Sen åkte man på någon testkonferens. Ja, det hade inte hänt om de hade haft bättre testning. Sen åkte man på någon modelleringskonferens. Ja, hade de modellerat saker rätt, då hade inte Ariane 5 kraschat och så vidare.
Vad kraschrapporten faktiskt kom fram till var att det fanns 12 orsaker, 12 av varandra oberoende orsaker. Var och en hade, det hade räckt att man hade hittat en av dem och korrigerat för att den här raketen inte skulle ha brunnit upp. Så att alla hade egentligen både rätt och fel. När de säger att, ja, när de sa att ja, om inte vårat ämne hade blivit försummat så hade inte det där kraschat. Men det är typiskt därför att det var olika system utvecklade av olika personer vid olika tidpunkter med olika mål. Och sen sätter man samman detta till ett system. Och just i gränssnittsytan mellan dem, interaktionen mellan de här delsystemen, så fallerar en del saker. Så det är typiskt ett negativt exempel. Man hade inte full förståelse för hur de här systemen skulle samarbeta med varandra. Jag tror vi har plattat till någon landare på Mars också med ungefär samma idé, att vi utvecklade olika komponenter på olika ställen och satt ihop. Så det är negativa saker, men det finns också positiva delar, att vi faktiskt vi kan dölja och tillåta komplexitet. Varje delsystem kan vara väldigt komplext, men vi behöver inte bekymra oss om det. Banken finns där. Det är jättestort och komplext, men jag behöver inte bry mig så länge jag kan kommunicera med den lilla, lilla delen som är viktig för mig. Så får de vara hur komplexa de vill. Vi kan bygga större maskiner med hjälp av små komponenter. Och vi kan återanvända. Har vi byggt en bra komponent med en bra gränssnittsyta och så vidare en gång, så kan vi använda den till nästa produkt vi bygger och till nästa produkt igen. Så att det här att vi tänker oss system som består av flera delsystem, det ger en styrka i att vi behöver inte konstruera allting från grunden varje gång vi bygger ett system. Den här, i brist på tid, hoppar jag över lite grann. Det var en liten tankeövning att ni skulle tänka på vilka komponenter som finns i en hiss. Och då att man får fundera på, inte bara i efterhand, vilka delar fanns i hissen, men också att det finns olika sorters hissar. Det finns hissar som finns inomhus, det finns hissar som finns utomhus, det finns hissar som ska lyfta fartyg, om ni har sett sådana, i olika slussystem och sånt där vidare. Och det finns hissar som ska skicka blodprover till ett labb någonstans. Och så finns det mer eller mindre farliga paternosterhissar som fungerar på ett helt annat sätt än vad man tänkte sig. Den hoppar jag över lite grann. Så. Det om system och system av system. Jag tror jag gör så för att jag ska hinna med. Jag ska väl prata med er imorgon också, och sen så har jag någon tid nästa vecka. Och ska hinna med allt det som jag vill säga till er, så tror jag att jag fortsätter helt enkelt på nästa föreläsningsdel redan nu. Det var egentligen den som jag skulle prata på om idag. Så att jag börjar här. Är det så att ni hade några saker som ni ville ta upp i slutet på föreläsningen, så skriv det i chatten och så pausar vi, eller så avslutar vi lite tidigare. Annars så fortsätter jag tidigt ut idag. Den här pratade vi om. Nej, varför? Var är vi? Just det, den där pratade vi om lite grann tidigare. Som ingenjör, vad kan jag då göra mot en produkt? Jag kan se till att jag får rätt krav. Jag kan vara med och se till att produkten produceras på ett bra sätt. Och jag kan vara med och i viss mån använda produkten. Och som ingenjör så kan jag egentligen göra alla de här grejerna. De är naturligtvis inte oberoende av varandra. Därför att ska jag producera en produkt på ett visst sätt, då påverkar det vilka krav vi har. Och ska jag använda en produkt på ett visst sätt, då är det samma sak där. Då påverkar det både kraven och hur jag producerat den, så att det faktiskt går att använda den på det sättet som det är tänkt. Så att överallt här så kan jag som ingenjör göra en viss skillnad.
Och som ingenjörer, vi har ju ganska stort ansvar då, med andra ord. När vi bygger en produkt så kan vi se till att vi bygger en produkt som är, helst ska den inte ta död på användaren eller skada den på något vis. Helst så ska vi inte ta död på de som ska faktiskt producera den, de som sitter och tillverkar maskinen. De ska ha det bra, det ska vara lätt att göra det för dem. Helst så ska det vara möjligt att underhålla den, vi ska inte ta död på naturen och så vidare. Så det finns en massa betänkligheter på som vi måste ta hänsyn till när vi bygger en produkt. Och därför så behöver vi också ha en viss etisk, moralisk kompass med oss när vi bygger system, när vi konstruerar system. Forskningen, egentligen skulle jag vilja säga, forskningen var ganska sent ute med det här med etik. Det kom ju först efter andra världskriget, när man såg vad som hade hänt där, då kom Nürnbergkoden. Att som forskare så ska man egentligen inte göra studier om inte alla som är med i studien ska ha frivilligt gått med på att vara med i den här studien. Man ska undvika att skada dem på något onödigt sätt. Folk ska inte dö eller bli skadade när man är med i en forskningsstudie. Och misstänker jag som forskare att en viss skada är på väg att uppstå, då ska jag avsluta studien. Jag ska inte fortsätta om jag misstänker att det här kommer gå käpprätt åt skogen. Vi ska ha kvalificerat folk som genomför studierna och experiment. Och det ska finnas någon samhällsnytta med experimenten. Och det ska inte kunna få tag på det på något annat vis. Så det här är saker som styr forskare. Det finns moderna varianter. Vi har 1948s mänskliga rättigheter, FN-deklarationen av det. 1964 så moderniserade man Nürnbergkoden lite grann i Helsingfors. Så det här med att vad är etiskt att göra som forskare, det finns ganska så väl uppstyrt. Och det finns också på motsvarande sätt för ingenjörer. Det finns ett par olika, IEEE har en, ACM har någon och det är inte ovanligt heller att företag har sina egna heller. Så det här kan man söka på. Om man söker på Code of Ethics så hittar man de här. Det finns också enskilda som mjukvaruingenjörer. IEEE har en Software Engineering Code of Ethics. Och där tror jag ECM har någon också. Vad de här egentligen är, det här är till för då som ingenjör. Men de säger väldigt mycket samma sak som de här för forskare. Att vi ska undvika skador om vi kan. Vi ska vara ärliga och vi ska vara realistiska när vi försöker göra någon, dra någon slutsats ifrån det vi har mätt och sådär. Vi ska vara goda samhällsmedborgare som undviker myter och sånt där. Så att det är egentligen inga konstigheter det här. Men det är värt att påminna sig själv om dem. Det är värt att titta på dem och det är definitivt värt att fundera på vilket sätt lever jag mitt liv så att jag med gott samvete kan säga att jag följer de här Code of Ethics. Som sagt, det finns även för software engineering. Företag har sina, en del har långa listor liknande de här IEEE, ECM, Code of Ethics. En del har bara sammanfattat det till något enskilt statement som jag tror ABB har. Ni ska vara goda världsmedborgare. Och sen så har de förklarande texter till vad innebär det att vara goda världsmedborgare. Men de har det med sig. Så när de reser ut i världen så har de det med sig att när jag agerar i det här landet med den här produkten så ska jag vara en god världsmedborgare. Jag ska se till att jag följer de här etiska riktlinjerna. ECMs, om vi går igenom steg för steg där. Vi ska naturligtvis, vi ska använda det vi kan, våra färdigheter och det vi gör ska på något vis bidra till samhället och till mänskligt välmående. Några exempel på det här. Det här hade varit mycket roligare om vi hade varit i klassrum så hade vi kunnat diskutera det här på ett bra sätt. Det funkar inte något vidare när vi sitter online tyvärr, men
reklam som är på webbsidor baserat, som är anpassade baserat på var någonstans annars jag varit. På vilket sätt bidrar det till samhället? Ja, möjligen att det är riktad produktinformation skulle man kunna kanske argumentera för att det är bidrar. Jag vet inte. Men om jag arbetar med kolkraftverk för att minska utsläpp, det är mycket tydligare, mycket enklare att där bidrar jag på något vis till samhället och mänskligt välmående. Bygga en bro för biltrafik över Öresund. Det var, visst, idag pratar man kanske mer om att biltrafiken är smutsig och så vidare, men bron knöt samman två städer. Gjorde det till en stad där man kunde arbeta och bo på ett mycket friare sätt. Så definitivt bidrog den till mänskligt välmående en gång i tiden. Vi ska undvika skada. Och vad är skada då? Det kan vara dels att vi ser till att vi bygger system som faktiskt klarar av att gå sönder utan att ta livet av folk eller skada dem för det. Vi bygger system där vi har krångliga knappar för att sätta på dem så att man råkar skära av sig fingrarna när man startar motorsågen till exempel. Vi ska se till att vi bygger de här systemen på ett sådant sätt så att vi säkerställer att de håller. Vem som helst kan smälla ihop en bil, men det finns också en risk att den exploderar i ansiktet på dig. Men hur bygger vi, planerar vi arbetet på ett sådant sätt så att vi ser till att bilen fungerar, bromsarna fungerar, ratten är faktiskt kopplad till hjulen och så vidare och säkerställer det innan den rullar iväg och börjar användas. När vi konstruera självkörande bilar som är så populärt nu för tiden, så kan man diskutera på om de måste krocka med någon för att undvika, eller för att finns inget annat alternativ. Vem ska de krocka med? Det finns lite roliga exempel på det. Vi kan titta på när vi uppdaterar program, när vi skapar ny funktionalitet i datorprogram, så kan vi se gör de här uppdateringarna så att jag får fler möjligheter eller tar den bort möjligheter jag hade tidigare. Låser den in data för mig som jag tidigare hade tillgång till. Det händer tyvärr allt för ofta. Och det är inte en skada på det viset kanske som att en bil krockar med någon. Men det är ändå en skada för mig. Jag kanske har lagt ner jättemycket tid på att skapa den datan som nu helt plötsligt inte är tillgänglig för mig. Så psykologisk skada, absolut. Var ärliga och tillförlitliga. Ja, jag sa till min chef en gång att han betalar inte mig tillräckligt mycket för att jag ska hålla tyst. Och det ligger lite grann i det. Om ni ser någonting som inte stämmer, om ni ser någonting som kan orsaka skada eller som bara inte är bra, så har ni ett ansvar som ingenjör att säga till om det. Ni har ett ansvar att säga att det här blir inte rätt. Jag tänker inte skriva under och godkänna den här produkten därför att det är inte korrekt. Det var väl till exempel det som den här Alan McDonald gjorde. De ville ha hans underskrift, bland annat, han var väl chefsingenjör tror jag, och de behövde honom till att godkänna att den här rymdfärjan var färdig för start, allting fungerade som det skulle. Men han valde att inte skriva under så de fick hitta någon annan som skrev under istället. Ingenjörerna var väldigt noga med att förklara vad det var för fel med den rymdfärjan. Varför den inte skulle komma ner, skulle försöka landa igen innan de hade löst de problemen. Men av politiska skäl så blev de överröstade och så vidare. Men försöka så gott det går, vara ärlig mot er själva och mot er omgivning. Ser ni någonting som inte stämmer så har ni en skyldighet att säga till om det. Var rättvisa. Undvik att diskriminera.
vad det nu innebär. Det är en lång och avancerad diskussion i sig, men jag tror att om ni funderar lite grann på det så ser ni nog att det finns, ni har en kompass internt som styr er när ni väljer vad ni ska göra, vad ni ska säga, hur ska ni agera mot era medmänniskor, mot era kollegor. På en nivå, men på en annan nivå så kommer det här då, som jag, det här exemplet med AI till exempel, där tränade man någon AI för ansiktsigenkänning. Man tog en databas som fanns med ansikten och så tränade man AI på det. Man reflekterade inte, man tänkte inte på att den där datamängden, den här träningsmängden, inte var representativ. Och det ledde till en del problem. Har ni ens funderat på när ni har gjort webbsidor och så där vidare? Har ni funderat på om det färgschemat funkar för färgblinda? Och när man sen, tyvärr så ofta, fortfarande, när man sitter i fikarummet så kan man höra en massa rykten om kollegor. Dels att ja, men hon blev kvoterad in där, eller ja, den där personen, akta dig för honom, han gör precis vad som helst, han ler och nickar och sen sticker han dig i ryggen. Sådär. Och visst, ibland kanske varningarna är berättigade, men ofta så handlar det mer om ryktesspridning. Och det har vi inte någon anledning att hålla på med. Har vi belägg så finns det, så kan vi lägga fram beläggen, bevis, och vi kan vara ärliga och sanna. Men om vi inte har något bevis, har vi inte något belägg, så har vi inte någon anledning att fara med rykten. Tvärtom, så har vi, om vi då hör någonting som vi tror är ett rykte, så har vi en skyldighet att ifrågasätta. Vad har du för källor på detta? Respektera det arbete som går in i att skapa någonting. Och skapa någonting kan vara alltifrån att man har en idé till att man har beskrivit den idén, man har gjort en modell eller en karta eller en bild eller någonting sånt där. Man har patenterat idén, man har affärshemligheter och så vidare. Allt det här ska vi respektera så gott så som det önskas. Om vi till exempel använder en open source-produkt så är det okej att vi använder den så länge vi säger att det här är deras som vi använder oss av. Här är källkoden tillgänglig och så där vidare. Och i andra fall så ska vi inte använda det. Men vi ska vara transparenta, vi ska ge ett erkännande där det hör hemma. Den som har skapat någonting ska också ha rätt att bli erkänd att det var den personens idé, det var den personens arbete som jag lånade av. Och med det sagt så de här bilderna är, ja visst jag har skrivit dem, men jag har lånat, jag har tittat starkt på de föreläsningsbilder som fanns sedan förra året av en kollega. Så att jag kan inte ta full credit för att ha skapat hela den här fantastiska presentationen själv. Om jag använder någon annans uppfinning, om jag använder en open source-produkt till exempel i mitt system, så ska jag inte dölja det, utan jag ska följa de licensvillkor som faktiskt finns där. Och där det är tillämpbart så ska jag dela med mig av intäkterna. Vad det nu kan innebära. Open source-produkter är ju i sig, jag behöver inte betala för det för att jag använder dem, men om jag tjänar pengar på deras produkt så kan jag ju bidra på olika vis. Jag kan bidra antingen finansiellt genom att sponsra utvecklare, men jag kan också bidra med arbetstid för att göra produkterna bättre. Det är så många företag väljer om de nu grundar sig på någon open source-produkt, är att de utvecklar och anpassar den här open source-produkten för sina behov, och det här ger de sen tillbaka till communityn. Den sista tar jag upp här som diskussionsexempel bara för att när ni skriver rapporter, när ni gör presentationer och allt möjligt sånt där, så kommer ni läsa en massa forskningsartiklar också. Ni kommer titta på massa källor på internetet och så där vidare.
Och sen kanske ni tycker att det där var fantastiskt bra formulerat, eller det var en jättebra idé. Och så skriver ni någonting om den idén, eller om det var bra formulerat så klipper ni och så klistrar ni in det i er rapport. Det där är en absolut no-no, får inte göra. Om det är någon annan som har kommit på idén så ska ni referera, citera rätt att det var deras idé. Jag har utgått ifrån den idén. Om ni klipper och klistrar, för det första, gör det inte. Det är väldigt sällan som en rapport blir bättre för att man klipper och klistrar in ett citat någon annanstans ifrån. Om ni har ett citat, en definition av till exempel något begrepp, då markerar ni tydligt i texten: här är ett citat, här är en definition som kommer därifrån. Men oftast så vill man snarare se att ni kan sammanfatta vad är det de pratar om där borta. Vi vill inte se deras text, då kan jag lika gärna leta rätt på den artikeln och läsa den, utan jag vill se att du har förstått vad det handlar om och hur passar det de hade att säga in i det som du ska göra i din rapport. Så att försök ta bort den vanan redan från början. Jag vet en del tänker sig att ja, men jag klipper in lite citat som jag sen skriver om till mina. Och så har jag en bra rapport. Men alldeles som man gör det så finns också risken att man missar något av de citaten. Och helt plötsligt så har ni stulit någons text. Även om det inte var avsiktligt så har ni gjort det. Då är det bättre att redan från början låt bli och klipp och klistra text. Privacy, privatliv och så vidare. Användbara personlig information för giltiga skäl. Och hedra de överenskommelser som ni har gjort mot individer och grupper och så vidare. Du kan samla in väldigt mycket data, men behöver du samla in den datan? Du kan spåra folk över flera webbsidor, men behöver du det? Du kan be folk att fylla i namn, adress, personnummer och sånt där när de ska skapa ett konto hos er, men behöver ni den informationen? Och när du väl har bestämt dig för att jo, men den här informationen måste jag ha, hur hanterar du den? Vem mer har tillgång till den? Hur ser du till att ingen annan råkar få tillgång till den? Det finns en massa skräckexempel på det här. Vissa TV-apparater från tillverkare i Sydkorea som alltid lyssnar, skickar data för analys av användningsmönster, men grundtanken ändå är att en TV i vardagsrummet står och lyssnar på dig. Det är inte alltid så trevligt. GDPR är ett gigantiskt exempel i sig på hur man försöker låtsas respektera folks privatliv, men i själva verket så vill man bara att man ska kunna klicka på den där stora blå knappen som säger okej, samla in vad ni vill på från mig. GDPR är viktigt, men det ska också hanteras rätt och det är väldigt få webbsidor som gör det. Inklusive BTHs webbsida för övrigt, tycker jag. Om jag gör en studie på ett företag och mäter produktivitet till exempel, och så märker jag att vissa enskilda arbetare är mer eller mindre produktiva än de andra. Hur ska jag rapportera detta? Hur ska jag se till så att jag skyddar deras privatliv? De kanske har jättegoda skäl till varför de är mindre produktiva under tiden du gör den mätningen. Du kan prata med dem om det och de berättar att ja, men det är för att min hustru har cancer just nu, så jag är lite distraherad. Ja. Då kanske du inte ska hänga ut dem i rapporten. Och det är i själva verket väldigt sällan du har någon glädje av att hänga ut enskilda resultat i en forskningsrapport, utan du tittar på snittvärden och sånt där istället. Men se till att vara hänsynsfulla till vad gränsen till folks privatliv börjar. Och behöver du verkligen klampa in på det? Där var tiden slut. Jag har mer att säga, men det hinner jag naturligtvis inte idag då. Så jag stoppar inspelningen.